på dig eller? Ja, var det dags igen? Nu är det torsdag, ny träning. Nu står hon här borta och nöter skott eller vad de gör. Ska vi se våra tjejer någonstans? Här sitter bara Sandra tror jag. Snyggt. Det är ni där va? Ja, Desi. Vanessa. Ja, vi går bort och sätter oss på en bänk som vi har där borta. Men här är gusan, det är en månraket. Ja. Måste du kommentera när du filmar? Nej, jag var tvungen att sköta så jävla högt där. Ja, men du är ända inne, kolla. Kom igen nu tjejer. Det är inte du som är på plan liksom. Nej, det är som Elin kan ligga och straffa målna. Nej, det är för långt fram också. Mamma. Mm. Grattis Vanessa. Du. Jag fattar som vanligt. Oh, jag har koll på det, jag har filmat allt ni skjuter. Hörrni, vad ska ni göra nu? Duscha. Duscha och äta. Cassandra. Vem var det som tränade er idag? Magnus. Okej. Okay. Magnus, var han duktig? Min morfar passar bättre än honom. Passar bättre? Ja, han passar bakom en när vi känner att han skulle passa tillbaka. Jaha, det var inte kul att höra. Nej. Roligt. Vill du kaffe eller? Mm. Jag ska sitta filmen en gång. Va? Jag ska sitta filmen bara. Okej. Ja, kom hon i bild också. Sandra, Vanessa, Elin. Vad fan är det så? Där borta sitter hon. Kör med shootout. Fortfarande.